Varje år brukar Heike åka och trendspana i Barcelona på MVC, men det blir inte så i år. Nej, det stämmer. Det är ju verkligen då ovanligt, och det är väl egentligen första gången till och med som Mobile World Congress ställs in då. Och det beror ju på coronaviruset det här året. Varför är det så viktigt att vi på Heike är ute och trendspanar hela tiden? Jag tycker det finns två effekter. Det ena då, om man just pratar om Mobile World Congress också specifikt, så gör vi ju en trendspaning där. Och det ena är ju att vi tillsammans med våra kunder och partner får uppleva och diskutera den senaste tekniken på plats. Och det andra som jag tycker man måste nämna är ju att vi som företag bör ligga riktigt långt fram vad gäller trender och kunna förstå dem, kunna tolka dem och göra det bästa av trenderna för våra kunder. Men nu är det ju faktiskt så att vi kommer att ha en trendspaning den 13 mars fastän vi inte åker till Barcelona och konferensen inställd. Hur ska vi få ihop det? Ja, det är ju lite speciellt. Det är ju verkligen ett kreativt grepp vi har tagit där då. Men vi tänkte så här helt enkelt, att många har ju redan gjort investeringar och satsat på sitt förarbete, inklusive oss själva och våra kunder då, såsom Ericsson och Telia och Volvo. Så att vi tänkte att vi samlar ihop några av de bästa och så gör vi en trendspaning ändå i Göteborg och tar med de bitar som kunderna har förberett och gör våra tolkningar baserat på det helt enkelt. Lite kreativt, men ja, vi tror verkligen starkt på det här. Mm. Tack Jerker. Tack. Don't you know you're right, baby, king?